tror jag visade morsan och farsan för det. Morsan sa det var den sämsta jävla film jag någonsin har sett. Är det bra att vara ärlig? Ja. Sa hon det? Ja. Nej, men hon kan inte mena, hon måste ha sett någonting som är sämre. Nej. Var det så jävla? Ja. Jag har sett sämre filmer. Ja. Nej, jag fick gå hem med lite betongkeps. Tårögd. Ja, lite så. Ser de mycket film din mamma? Det är full fråga. Nej, det gör de väl inte. Så, hallå! Nu är det en ny vlogg här och nu sitter jag här med Mr. Skräck. Hej, hej! Ja, där sitter han. Där sitter jag. Har du saltet med idag? Havssalt är med, alltid med. Jajamän. Havssalt är med för lite annat skit. Ja. Vi kanske måste fixa vigvatten också, det kan vara bra. Ja, hur kommer man åt det? Fan, får smika in i en kyrka och ta lite vin och dop eller någonting. Kanske finns någon sån här fontän på någon kyrka man kan... Nej, det kanske inte räknas. Nej, det är alltså vigvatten, det är sånt som barn vigs i. Så det måste ju vara... Visste du inte det? Vigvatten. Alltså... Jag har bara sett på film. Ja, men det måste ju vara det. Ja, det måste vara... Namnet säger sig självt då. Jag tror det. Eller är det att det är... Nej, det är väl välsignat. Det är väl välsignat av en präst. Ja. Fan, hur... Ja. Hur som helst, vi är på väg till Spökungen. Ja, Johan. Han har ju spelat präst. Han kan ju för fan viga flera liter, va? Ja, Johan, han får viga. Ja, han får viga vatten. Nej, men där, vi kommer umgås lite där. Sen kommer vi dra vidare till ett övergivet hus i Sala. Mm. Som vi har sett lite på nätet. Det står att det är ett spökhus, men vi vet inte riktigt. Så det blir kul att se. Det ska bli jättespännande. Jag fick lite feeling av det måndags, tisdags här innan. Jag tror det kommer leverera alltså. Du fick lite ett varsel. Ja, idag känner jag ingenting. Så det kanske... Sen har vi Elin som ska med också, som har varit med förr. Så vi blir fyra stycken, så det kommer bli nice. Ja. Superspännande. Men vi återkommer om en stund. Kvart. Över till Johan nu. Jaha, nu är vi hemma hos Mr. Vad heter han? Spökungen heter han. Spökungen? Med pizza. Med leverans. Vad är läskarna? Den ligger på andra sidan. Det är lite klassisk Trocadero. Ja, det är skitgott. Vi är så gamla så vi dricker Trocadero. Ja, det kan ju fan inte vara många ungdomar som dricker det. Nej, men det är gott. Spygrönt skit eller någonting. Hej, Bilen! Hej! Hej på dig! Oj, nej. Hej, det där! Pizza. Och det är nästan filmat. Ja, hans fina trädgårdar. Ja, dammen. Titta här. Hej på dig! Jättefint. Han bor jättefint där. Titta, massor med. Kolla vilken bautafisk. Hej, Dylan! Kolla där, John. Vilken bautafisk. Åh, här är fiskar. Ja. Hur stor som helst. Åh, tjenare! Nej. Hallå, hallå! Vad fan, jag har inte visat med någon fiskar till Helena. Det här är alltid bra. Nej, men jag ska ha en gäst klockan 4. Jag har ju tjena! Tjena! Det var en vakthull. Ja, jag köpte inte drucka ner då. Ja. Tänkte du blev väl jävla gnällig om inte du får ut. Ja. Vad tror du jag handla? Trocka det då. Kolla här. Ja, du gillar trocka det då. Ja, du. Nu kör vi. Oj. Men nu kör vi. Oj. Han sitter i vår spökråd och vi har skrivit på bankpapper nu för våran förening. Jättespännande. Ja, det är jätte avancerade grejer nu. Mm. Han styr upp där. Mm. Det blir bra. Men... Sen dricker vi Trocadero. Trocadero. Ja, Trocadero dricker vi. Ja, men vi är laddade. Ja, vi är laddade. Så kommer Elin lite senare. Ja. Vi ska plocka upp henne i Sala. Mm. Ja, inte i Västerås. Nej, hon kunde ta oss till Sala. Jaha. Så det blir nästan bättre. Mm. Är Sala stor? Nej.
20 000. Nej, mer är det nog. Ja, det är det. Ja, ja, men då är det ganska bra. Ja, det är fint där. De har ju värsta trädgården här, som ni ser. Mm. Jo, ni är väldigt trädgårdsintresserade. Ja, det är vi. Ja. Så. Det tycker vi är kul. Ja. Ja. Jag har sett den i en tidning uppe i Östersund. Stod Johan på utsidan där. Mm. Då vart du förvånad, va? Här är min ek, så pekar jag på en träd, typ. Var det en ek då? Nej, jag vet inte. Men då var inte det. Nej. Nej, men jag bara, fan, det är Johan sen. Det här var lite konstigt. Mm. Var lite märkligt. Men nu ska vi äta upp den här pizza. Mm. Och sen kommer vi höra sånt. Sen drar vi iväg. Jag ska äta en gång till, är det någon som har sagt. Ja. Nej, vi ska åka ut och reka stället så vi ser att vi kommer in och att det inte ser ut som inbrottshuvar. Mm. Så vi inte kommer mitt i natten. Mm. Så ni får följa med lite senare. Mm. Tof, tof. Ja, så, nu har det den tagit Eriks sko. Får jag den, får jag den? Kommer den vara helt snygg? Kom här, kom, kom. Kom hit. Snälla. Snälla. Erik, du får kuta efter det. Det blir bra film. Jag vill ha min sko. Ja. Ja, blir det nog lite senare än väntat där, eller? Ja. Nej, gå till matten nu. Nej. Ja, det är roligt. Nu rullar jag. Så, nu är huvudbilen packad då. Ja, nu har vi lite grejer med oss. Erik är laddad. Fan vad bra. Ja. Skorna är tillbaka. Jajamän. Jävla dirrel. Ja, men nu sa vi mot Sala för att reka lite då. Så ska du inte säga det? Ja, men nu är det inte live. Nej, okay. Nej. Nej. Det är det ju inte. Nej. Så nu får ni se. Ja. Härligt. Ja, då kör vi. Ja. Var det en present till mig? Ja. Nu har jag köpt gummisnoddar till PMB:n. Ja. Ja. Så nu har vi fram så ja, nej, men det här borde ju räcka ett tag. Vad ska man ha dem till? En 4-5 spökjakter tror jag räcker faktiskt. Är det till att den ska spela melodin? Mm. Den har gått av. Vi går utan den så. Ja. Så ja, men jag tror den där lilla kommer passa. Så det blir perfekt. Jag stackar mot dessa erektionsringar. Ja. Ja, jag har aldrig testat faktiskt. Det kan ju behövas nu för tiden. Nej, det har inte hänt. Nej, det börjar råta. Bra förslag. Ja. Det är så jävla dåligt. Det är så jävla dåligt. Han smygfilmar den fan och tror att man ska hålla på och avslöja massa saker. Jaha, är det det som var dåligt? Det är inte lätt. Nej, man hör ju när... Jag trodde du ratade min idé. Det är så jävla dåligt. Ja, direkt när jag stänger av kameran, då blir de helt... Ja. De blir som jävla... Men berätta om din idé. Ja, det var lite, faktiskt lite tanke i den. Vadå? Jo, men alltså om man riggar ett övervakningssystem så säger man inte högt när man är där på stället. Nu riggar vi ett övervakningssystem, vi ska filma här och här och sen har du koll där och där. För att spökena... De kanske inte vill vara med på film. Nej, men om de vet att de filmas, då kanske inte de visar dem. Nej, inte vill det. Men om man bara sätter upp någonting som inte de vet vad det är, då kanske man får det på film. Nej, det kan ja, jag tycker det var klockrent. Nej, men vi kan testa. Ja. Det är värt att testa faktiskt. Ja. För det är ofta att man inte får det på film. Ja. Vi får lura dem helt enkelt. Ja, de har ingen aning om vad vi sätter upp. Nej. Ett 1800-talsböke har ingen aning om vad en filmkamera är. Men säger jag, det här är en filmkamera. Och vad är det, säger han då? Vad är det för någonting? Är det någonting som kan hända då? Nej, det var en teori. Nej. Ja, nej, men alltså, jag tror inte vi ska vara så jävla röriga när vi håller på. Alltså när vi riggar upp saker och ting. Utan att vi tar det lite lugnare liksom, så att vi inte skrämmer iväg det. Ja, och bara sätta upp utan att säga någonting. Ja. Det tror jag på. Eller vad tror ni tittare? Tror ni låter smart? Ska de svara på det nu? Det finns en liten tanke. Skriv i kommentaren. Ja.
Nej, men det måste bli lugnare. Det får inte vara som i det här mannen som hängdes i det där huset. Nej, liksom. Det blir så rörigt. Katastrof. Ja, nu ska vi ha en ny taktik. Vad skönt med att inte vara med då. Ja. Ja. Ja, hade du varit med där hade du blivit ännu värre. Ja, då hade du blivit. Ja. Ja. Nej, men nu vi syns om en liten stund. Mm. Nu ska vi smygfilma oss vidare. Nu är alla i bild. Ja, det är lite skönare faktiskt. Vi hade en mufflondiskussion på väg hem från Joakim. Ja. Så snackade Erik om... Nej, Erik. Mufflon. Ja, du pratade om mufflon. Mm. Och då frågade jag, vad är mufflon? Mm. Och då förklarar jag för John vad mufflon är. Ja. Och precis när jag gör det... Jävlar, är det broöppning här? Ja. Det är som ett får, fast det är större och det är horn. Ja. Så kan man säga. Men precis när han förklarar det så står det på mufflon. Ja, då står det fyra mufflon. Ja. Och titta på oss. Och då säger Erik, nej då säger jag, det där är ju mufflon. Nej, säger Erik. Nej. Jo, det är mufflon. Det är mufflon. Ja, det var jättemärkligt. Ja, det var konstigt. Nu rullas det i alla fall. Ja, nej, det var ingen broöppning här utan... Då kanske ni kan lista ut vart vi är på väg. Det får vi inte säga. Var finns det broöppningar någonstans i Sverige? Det är bara att kolla alla broar och sen tidpunkter och sånt där. Södertälje. Det är lätt. Gå in på broöppning.se. Fast man vet ju inte när vi... De har ju inte tiden när vi åker. Nej, men vi kan säga tiden. Ja, säg tiden. Den är 16.00. Ja. Då kan de väl få vinna någon reflex eller någonting. Ja. Ja. En hel kväll med Matti kanske. Ja, en hel kväll med Matti. Med Piff. Med Piff. När han visar Motalas mest... Uppenbara... Platser. Vi kanske ska... Ja, visa, Motalas mest uppenbara platser. En hel dag. Vi kanske ska informera Matti om att han är priset. Ja, men det märker han när det står turistbussen. Mm. Men vem skickar reflexet till Matti då? Erik, vad han är bra på att göra reflexer. Reflexer? Jag har inte gjort en reflex när jag gick i söndagsskolan. Men du har gjort det. Ja, du ser. Ja, jag tror det. Någon gång när man var liten. Ja, men då kan du ju. Ja. Fan, det hur fan gör man en reflex? Ja, men man... Vad gör det? Det kan jag tala om. Ja. Man har lim. Ja, ja lim. Men sen köper man ett reflexband. Man köper ett reflex. Ja, men det är ju klart. Reflexband som du kan klippa av och klistra på. Ja. Sen sätter du en liten remsa där. Så du tillverkar en liten reflex. Annars, om inte det funkar så kan du väl spraya dig med självlysande färg eller någonting som finns data på. Ja, bra. Det, ja. Till alla hemmafixar. Ja. Känner jag sig med självlysande färg, va? Jag kan däremot berätta hur man gör jävligt billiga tarmar. Ja, det är någon som är intresserad. Då kan vi meddela tittarna att om ni tittar lite nu noga så här så nu är vi på bron. De filmar ju för fan bakåt. Ja, men man kan säkert se lite. Med mina glasögon kan man titta så här ut också. Ja. Ser ni? Ja. Det är jättevackert. Ja. Väldigt vackert ställe. Ja, det är det. Nu är vi inne och så åker vi över till ett annat län. Ja, alltså. Det är också. Det är vi kan ha en ledtråd där. Det finns en fartkamera precis efter. Ja. Ja, just det. Just det. En båtaffär, va? Ja, en kvinna med hund. Kommer sen. Mm. Kan uppenbaras. Om de inte kommer ner. Chihuahua, vad var det? Det var det faktiskt. Just det, vi måste tacka Matti för tipset om det här stället också. Så, tack, ja, Matti. Tack, tack Matti. Och tack UAE för tips. Ni, bra tipsare. Ja, det är bäst. Ja. Så in och prenumerera på dem också. Ja, just det. Nu ska vi göra så här. Det kan ju vi berätta att vi har funderat över det här med Spiritboxen.
Och det blir liksom lite rörigt när vi håller på. Vi vet inte riktigt vilka frågor vi ska ställa ibland heller. Det är mest ja och nej frågor. Ja, så nu ska vi sätta oss ner och anteckna. Och är det så att till exempel John får svar, då får han fortsätta. Ja, det är så, så att inte någon annan går in och stör. Utan den som får kontakt fortsätter på spelboxen. Och sen ska vi skriva ner lite kluriga frågor. Ja. Nej, inte kluriga frågor, men bra frågor. Ingredienserna i en pizza bonsala. Kommer man på en skitbra nörd! Kommer man på en skitbra fråga när John har? Ja, men skriv ner det på en lapp då i honom. Så. Eller bara teckenspråk snabbt till mig så här. Jaha. Nej, men det blir bra. Och så kanske man ska köra. Om vi säger att Erik provar första provan en kvart. Typ, något sådär. Ja, 10 minuter. 10 minuter. En kvart. eller 2 minuter. Ja. Men en kvart på pappret, men sen blir det ju 3 minuter. Vem ska klocka då? Ja, vi måste ha en klockare. Får man världens kontakt. Elin får vara klockare. Så får man världens kontakt. Och världens... en kvart gott där. Bryt, vad fan Johan? Men jag sa ju, får man kontakt så fortsätter man. Då får man en kvart till. Nej, då får du 1 minut och då ska det komma svar så här. Ja. Fan vad bra. Så bara, det är ju stressigt här. Du jävlar, 50 sekunder på dig. Färdens jävla kontakt och sen bryts tiden. Nej, det är vi stenhårda. Och käften, regler. Ja, kommer den här 1800-talsmänniskan nu? Men jag vill prata med Johan. Kommer han där? Jag vill prata med Johan. Han är en kinesisk övervakningssystem. Ja. Nej, fast det vet han får inte komma. Nej, vi kommer vara väldigt ambitiösa när vi drar igång spökjakten. Ja, men det är nu är det lite flamsigt i bilen och så här. Vi får skratta av oss. Ja. Det är roligt. Det tycker jag nästan lite obehagligt. Jag gillar ju mer när det är allvar. Ja. Tycker du det är obehagligt när du garvar? Ja, jag känner mig inte bekväm. Nej. Vad säger man? Det är också ett vad heter det? Ledtråd. Det går ingen buss dit. Så ska jag bara, jag kom på, jag har ju sagt vad vi ska innan det här. Ja, innan vi gick in i bilen så att vi skulle till Sala. Ja. Och jag skriver det på min Facebook också. Men det var just i live vi fick se. Ja, just fan. Så okay. Nu är ni som har suttit och letat i tider och så. Men de vet inte vilken bro det är. Nej, just det, bron, det är det som är tävlingen. Det var ju svårt att lista ut då. Ja, det är vilken sjö man åker över. Kvinna med hund. Fartkamera. En bro. Nyckeln. Båtaffär. Ja. Det hade till och med jag kunnat lista ut. Vinna en weekend med Matti. Och ett reflex. Reflex. Så en halvdag med Jonas på stranden. En sån här bonus... bonustimme med Jonas på stranden. Ja. Då blir det valsafari. Ja, det förvånar mig inte om man kommer se en val också. Ja, som är så aggressiv och jagar. För de är ju vid, utanför England där liksom. Vithajarna? De har ju sett där. Har de sett vithajar utanför England? Ja, man har. Åh fan. Så det är ju ganska nära. Ja, det är jävligt. Vet du vad de har rökt in? Nej, men där uppe är det ju kallt. Ja, det är de gillar ju kallt vatten som du sa. Och sen de följer väl sälkolonier och så. Inte sälarna, de följer sälkolonier. Ja, då tittar hajen upp och här är en koloni. Ja. Då
Okej, okay, då ska jag följa nästa koloni. Ja, följ inte. Det är 14 sälar. Men jag skiter inte dem. Jag får sikta på kolonin istället. Det är mycket bättre. Ja, fan vad hungrig jag är. Nej, det är bara en koloni här. Nej, det är bara på sälar. Koloni, då blir jag ju glad. Ja, det är många som helst. Ja. Nej, men vi kan ju mycket om djur och natur. Ja. Och jag ser inte skillnad på en speedwaybana och en travbana. Nej, just det. Är det en travbana här? Men ja, det är svårt. Ja, men det går ju så fort när man kör bil. Det är inte så lätt. Och du såg att... Du såg att det var grunt. Det är grunt. Ja. Det var en läktare typ. Ja, det var en läktare typ. Ja. Nej, det förlåter vi dig för. Nej, det är bra. Men håll inte på och gissa på en massa andra grejer. När folk är med. Eller förlöjliga sig framför spöket. Ja. Ja. Får skämmas. Du, det har vi ju första frågan. Har du någonsin varit på en travbana? Ja, det är bra. Till spöket. Nej, det var en ja-nej-fråga. Ja, just det. Ja, det var ju skitbra. Ja. Hur många travhästar hade du när du var... 13. Ja, 13 och ett föl. Ja, men vilka följer bodde du här vid själv tajen? Eller bodde du med en familj? Då måste de i alla fall säga... Vilka följer vid tajen? Kolonien! Nej, men kolonien följer ju inte vid tajen. De följer efter vid tajen. Sälkolonin följer vithajen. De är lite korkade. Vad fan, så små. Det finns ingen vithaj här, vi måste flytta. Han måste bli mätt. Går till Spiritboxen. Ja, ja. Det blir bra det. Frågor till spöket såklart. Frågor. Frågor inte spöket. Nej. Nu har vi frågor till Spiritboxen. Kan Spiritboxen svara på en sak? Sen kan spöket svara senare. Men nu kör vi Spiritboxen en kvart. Det är intressant. Och du börjar, John. Ja, John börjar. Jag vet ju vad du kommer börja med. Ja, det vet jag. Det är många av de små dvärgarna. Ja, men det tycker jag är en bra start. Ja. Så han bara, vad fan är det för utvecklingsstörda folk? De här frågorna måste man ju kunna hoppa med. Alltså, du behöver inte ta dem i turordning. 1, 2, 3. Men, tänk att du är en reporter typ, på SVT, alltså första frågan. Liksom. Hur många var de små, sju små dvärgarna? Jag menar, dvärgarna. Det roliga, det är ju att du har lite ljusa röst. Är det en lilla pojken som är här? Den tycker jag vi tar med. Det är ju i alla fall ett nummer. Hur många var Snövits vägar? Måste vara. Är det hennes? Vad fan? Ja, äger de dem? Ja, de sju små dvärgarna. Ja, men det är bra. Det var ju Snövits. Ja, det är sju. Snövits och de sju dvärgarna. Ja. Hur många var dvärgar? Kanske fanns spöket under. Vad då för jävla dvärgar? Är det någon jävla... Det finns ju dvärgar, andra dvärgar i andra filmer. Som är hobbitar. Ja, vad fan tänker de hobbitar nu? Det är ju nej, det blev utskrivet snart. Hur många var Snövits dvärgar? Det blir så. Då har man svarat 3, alltså är det hobbitar liksom. Ja. Menar du hobbitar? Tänk om man får det svaret. Menar du hobbitar? Ja. Ja. Det kan bli jävligt rörigt. Ja. Ja. Hur många var ni? Som bodde här. Ja, som bodde här, ja. Sju, svarade de. Sju dvärgar. Nej, du får inte svara på dvärgfrågan. Den är ju senare. Den är lite senare. Sen kommer frågan om det är en liten pojke. Är det en liten pojke? Ja, nej, men nu ska vi fokusera på frågorna. Alltså, årtal är ju bra att veta. Ja, årtal är jättebra. Eller så här, vilka djur hade du om man hade hund eller sådär? Ja. Eller husdjur, tror jag.
Ja. Och bara, en guldfisk, en pelikan. När dog du? Och en strutsunge. Vilket år dog du? Kan man ha med den? Ja, ja. Den är bra. Som gör de här EVP-ljuden. Ja. Ja, det är ju inte kameran för fan, det är du som håller på. Bastu, ja. Nu är det häxa där. Ja. Nu hör du en häxa, säger Matte då. Häxa, vad är det då? Håller John på en massa ljud i bakgrunden. Tourettes. Ja. Vi borde måste ha mer. Spöktourette. Vi borde bjuda med någon med Tourettes, vad roligt spöken. Ja. Nej, men att ställa frågor till spelboxen. Men du har blivit känsligare. Ja, jag är känslokille. Ja. Det kan man inte tro. Nej. Nu känner jag att du trycker på lite till exempel. Inte här. Man kan känna det också. Stål för inget armen. Ja, nu får du prata med sån ljus röst. Inga jävla skitsnack. Nej. John, han sitter bara och gör ljud nu. Ja. Det blir mer. Ska fan, du har ju Tourettes. Ja. Fan. En ny YouTube-kanal. John gör ljud. Ja, precis. Gissa ljudet. Nej, John, han är på savannen. Ja, det låter som en jävla gross. Nej, vi borde ha med till Jonas från UAE, gissa ljudet, så gör vi ljud. Ja, så kan vi, det kan vi köra nästa live igen. Ja, då kan vi ju faktiskt, innan så spelar du och jag in. Ja. Vi kan spela in ett 30-tal ljud, det räcker ju. Ja. Då sitter man i en live och spelar upp ljud. Vi har bara en följare, det är Matti. De andra har gått ur. Nej, det är svårt att gissa djur tycker jag. Ja. Ljud, ja. Ja, ljud. Djurljud. Ja, det är det. Det är så. Framförallt när någon annan försöker. Ja, det blir så. Jag vet inte hur morkulla låter. Hur låter de då? Men de låter... Jag kan inte göra det. Men... Prova. Men jag har ju. Nej. Nej, men det är bina låter för mycket. Är de tysta eller? Nej, men de... Vänta, är det under parningssäsong eller? Eller är det normalt vid sidan om bara? När de flyger. När de flyger? Ja, ja, ja. Nej, men det kan jag. Du ska vara i skjulet där. Den här gräsklipparen. Ja. Ja. Kan vi klippa du lite här? Nu kör vi lite. Ja, fan vad bra, jag går efter. Så. Det är fan ruiner grann. Mm.
Nu ska jag hålla kameran still. Jag har fått skäll att jag är så distan så mycket. Det här? Det är fan Björne. Det är ju Björne, ja! Björne! Vad kul att du är här! Hallå! Hallå! Ja. Hallå. Hej! Vilket märkligt ställe. Har du då läskat med Björn? Ja. Nu var jag faktiskt rädd på första gången. Och här har vi någon gammal lada. Lada. Ska vi kika in där eller? Ja, nej. Ja, sen. Ja, sen. Men man skulle ju haft långbyxor, fan. Du förstår inte till mig, Erik. Kolla han då. Han kör såna här halvlånga. Här har vi kung Arthurs gamla riddarborg. Fan, vad en gammal husgrund. Ja, en gammal grund. Fan, mycket hus då. Ja. Jag tror det ligger där uppe någonstans. Stora. Okej. Okay. Går jag på igen? Det här, nej, det är en stig. Så det är ju folk som... Fan, man ska komma upp. Det är brännet. Följ stigarna som är trampade liksom. Ja. Följ stigarna. Vilka jävla... Aj! Vad fan? Nej, jag får filma lite nu. Aj! Klöts är bra igen. Brännäs slår över dem. Brännäs slår igen. Härligt. Ah! Jaha, då har vi någon där uppe. Stor lada. Brännäs kan upp sådär. Shit, vad bra. Den kommer inte kunna vara. Vadå då? Vi kan skicka upp dem. Elen där uppe på plankan. Frågan är hur man kommer dit. Där ska man åka. Jag tror vi får gå runt ladan. Jag tror vi får gå så. Så eller? Ja. Så brände lite mer nu, John. Nej. Alltså du brände dig? Ja. Här har vi grabbarna som... Hur fan lyckas du med det? Det är bra kläder på oss. Ja, men nu är det ännu mer brändes nu. Nej, men ingen fara. Jag tror vi ska gå där. Jag tror det är långt. Här måste... Nej, jag tror vi går här. Eller var det stig så då? Jag vet inte. Det är en cykel. Nej, det här går inte. Nej, jag ser ju då. Nej, måste... Vadå då? Eller? Nej, men det är väl bara gå rakt fram här. Det är väl ingen fara. Ni får ju för fan ta på er brallor. Här är det så farligt faktiskt med brännässlor. Vilken liv ni ska. Det är fel här. Nej, det här är helt fel. Nej, det är inte det. Det är inte fel. Här kommer vi fram här. Här har du ju den gamla stigen. Vad ska du göra för att plocka pungen? Det kommer ju vara 100 000 fästingar på oss. Ja, det kommer vi ha. Vad skriker du för? Jaha, då har vi kommit fram till huset. Oj, oj, oj. Ja. Har du bränt det alltså? Ja. Jag har inte bränt mig en gång.